vad spännande. Vad mycket prylar det finns på operationsrummet. Undrar just vad allt ska användas till. Mamma Margot verkar lite snurrig. Bäst att sätta henne på en stol bredvid sängen. Mamma får vara med hela tiden, ända tills Göris har somnat. Det känns skönt. Hej, hej! Här inne finns det visst flera Göris känner igen. Tuta, doktor Pönfritz och här kommer ju doktor Gajans. Under operationen är det viktigt att allt är extra rent så att inga bakterier hamnar i Göris sår. Därför måste alla på operationsrummet ha på sig speciella kläder, mössor och munskydd. Innan operationen tvättar personalen också händerna noga med en särskild tvål och sen tar de på sig rena handskar. Men hur går det för doktor Gajans med handskarna egentligen?